Hej, jag heter Johanna Frelin och är vd för Riksbyggen. Jag tänkte säga några ord om 2022. Vi gjorde ett rörelseresultat på 70 miljoner och omsatte nästan 8 miljarder. Så det var fantastiskt. Vi kom in i 2022 med ett urstark ekonomi efter att ha sålt Enovo 2021. Och det var tack vare det som vi faktiskt gör ett bra resultat 2022 trots kriget i Ukraina och omvärldsläget. 2022 så beslutade vi om 3 stycken klimatmål. Science-based target-mål, det vill säga forskningsbaserade mål. Och det första, det handlar om att minska växthusutsläppen från våra egna fordon och kontor. Och det andra, det handlar om att minska klimatavtrycket när vi bygger nya bostäder, nyproduktion. Och det tredje målet, det handlar om att hjälpa våra kunder att minska sin energianvändning. Vi har med hjälp av AI utvecklat en tjänst som heter Värmeoptimering 24/7. Och den ligger och optimerar energiförbrukningen i en fastighet dygnet runt. Och det gör att man kan sänka sin energikostnad med 20%. Under 2022 har vi också naturligtvis installerat väldigt mycket solceller på tak. Och ett exempel är BRF Opalen i Norrköping. Där 649 lägenheter nu kan ta del av sin nya solcellspark. Och det gör att de är helt självförsörjande på el under hela sommarhalvåret. Vi har utmaningar framöver att komma till bukt med bostadsbristen här i Sverige. Riksbyggen startades för över 8 år sedan för att det just fanns brist på bostäder men också brist på jobb för byggnadsarbetare. Och vi kommer fortsätta att vara samhällsbyggare i minst 80 år till. Så tack alla medlemmar, tack alla medarbetare. Tillsammans gör vi långsiktig nytta på riktigt.